Jag drar Mikkelsen klocka in. Tror Flöna har räknat fel på tiden, för de stod helt avslappnade före start. De stod där bara. Är du klar? Ja. Gått 100 höger 3 som öppnar 40 och nyper in till vänster 3 minus som öppnar 50 vänster 4 minus halv lång drag 50 tidig hårnål vänster som öppnar 40 höger 1 in lång 30 vänster 2 plus halv lång 50 Rön till vänster 4 minus ben inner. Höger 4 extra lång som öppnar 50 ner på kort 3. 60. Höger 4 minus. Vänster 3 plus. Höger 4 som öppnar och nyper 120. Höger 3 plus. 30 vänster 2 plus. 50. Sen vänster 3 plus. 30 höger 1 plus in halv lång. Vänster 3 som öppnar 60 Sen höger 2 plus som öppnar Vänster 5 120 Vänster 4 minus 60 Kort vänster 4 80 Vänster 4 inne vid krön 50 Höger 4 minus ben inner Vänster 4 smalt 100 Vänster 4 minus 50 kort vänster 3 plus som öppnar 4 in 30 höger 2 lång som öppnar 60 vänster 3 höger 4 minus 40 vänster 4 50 höger 4 plus 80 håll vänster 3 på krön till höger 3 minus 100 Vänster 4 minus som nyper något 40, höger 3 halvlång sten inner. Krön 30, höger 4 minus 50. Sten vänster 3 minus 50. Vänster 2 plus extra lång som nyper. 50. Höger 2 plus 40, där hon håller vänster i vägsäl. 50 kort, höger 3 plus 60 Höger 4 plus 50 varning, sen vänster 2 plus don't 60 Höger 3, 80 Höger 5 minus break 50 Vänster 2 som öppnar sten inner 50 Kort höger 3 som öppnar 40 och nyper lång och smalt Vänster 6, höger 5 80 kort höger 4 minus smalt sten inner Vänster 5 som öppnar 80 och nyper 3 plus tack 40 kort höger 3 plus 60 Vänster 6 break öppnar och nyper 4 till höger 3 minus in Vänster 3 som nyper något Höger 3 Vänster 6 80 Höger 5 sten inner 60 kort vänster 3 plus Höger 5 minus 80, easy, vänster 5 till höger 4, smalt, sten inner 60, höger 2, 60, höger 2 plus 60, sten vänster 2 som öppnar 40 och nyper, höger 3 plus vänster 4, höger 4 minus sten inner 50, varning, höger 1, sten inner 40, vänster 2 minus 30, Höger 2 plus lång, nyper sten inner. Vänster 3 minus som öppnar halv lång 60. Höger 4 minus som nyper 3 in 50. Vänster 1 halv lång 60. Vänster 3 minus 80. Höger 3, vänster 5, 50. Vänster 1. 30. Höger 1 plus lång Vänster 3 som öppnar och nyper 50 Vänster 3 minus som nyper in
30 höger 2 minus. Vänster 3 höger 3 plus. Vänster 4 varning höger 2 sten inner. Vänster 2 plus höger 3 plus som öppnar. Vänster 5 80 höger 4 60 easy vänster 3 till höger 2 plus. Vänster 2 plus höger 3 plus. Vänster 3 minus. 30 höger 2 plus lång. 30 vänster 3 minus 50. Kort höger 3 plus kast. Vänster 3 50 höger 2 plus. Kort vänster 4 80. Kort höger 2 plus i väg eller nyper minus. 100. Lyft 30. Kort vänster 4 plus. Höger 4 60. Kort vänster 4 plus smalt 50. Varning vänster 4 nyper minus in till höger 5. Vänster 5 minus över krön 80. Höger 4 plus easy. Kort vänster 4 minus som öppnar 50 och nyper smalt. Krön 80. Höger 4 som nyper kort 3 plus 50. Varning höger 2 plus sten inner till vänster 2. 50. Kort höger 4, 50. Vänster 4 nyper öppen hårnål i vägsäl. 120. Höger 3 minus halv lång 50. Sten kort vänster 2 plus sten inner. 120. Höger 3 halv lång nyper minus sten inner. 120, varning, vänster 4 minus som nyper 80. Höger 3 sten inner 50. Vänster 4 minus som nyper smalt 60. Kort vänster 4 som öppnar och nyper 120, vänster 4 halv lång 80. Krön till vänster 6 som break nyper 4 minus smalt. Krön till höger 3 plus som nyper 80. Sen vänster 3 plus in, höger 4 minus och smalt. Krön 60, vänster 4 minus, höger 3 minus, halv lång. Vänster 3 minus, lång. 50. Vänster 4 minus 80, lite krön till höger 2 minus, extra lång. Det har varit minus på 4. Ja. 100. Vänster 5, 80. Sen höger 4 plus smalt, öppnar och nyper minus. Break kort vänster 3 minus. 150. Tidig vänster 3 in. 50. Höger 2. Kort vänster 3 plus 50. Höger 4 plus 120. Höger 4 plus 80. Snabb vänster 3 plus som öppnar. 100. Vänster 3 minus, öppnar extra lång, 150. Vänster 4 plus halv lång, 60. Kort vänster 4 in, 50. Break, höger 3 plus sten inner. 120. Vänster 5 minus som öppnar och nyper. Höger 5, 120. Vänster 4 plus 100. Varning, vänster 4 in 50, krön till höger 3 plus smalt. Vänster 4 plus som öppnar och nyper 120. Vänster 5 100, varning, vänster 4 som nyper 2 sten. Höger 2 minus över bro, lång, öppnar. Vänster 2 plus öppnar 100. Håller vänster vid lite, krön 40, höger 4 100. Krön break 40, vänster 2 plus som öppnar och nyper 1. 30, höger 2. 50, vänster 3 minus lång. 40, höger 2 katt. Krön 30, vänster 1 plus. 50, hårnål höger, sten inner. 150. Krön till vänster 4 minus 60. Varning, sen vänster 3 minus katt 100.
vänster 6 över krön 60, break vänster 4 minus över krön till höger 2 minus lång. Vänster 3 så nyper minus in. 70, höger 3 över bron nyper minus. 100 över mål till vänster 3 lång. Fick du med som en stolpe? Ja, det är ganska säkert. Fick jag i alla fall med sig en vägskydd.